Tänker du att du inte kan bli bättre i skolan? Att du inte har förmågan att utvecklas mer? Då kan du behöva jobba på ditt självförtroende kring skolan. För alla kan utvecklas, bli bättre och klara skolan. Alltså den självbild man har, det man tycker om sig själv och det man tror om sig själv och sin kompetens och sin kapacitet att klara av vissa saker, det påverkar väldigt mycket. För om du inte är motiverad och du har inte det här tankesättet att du kan klara av en sak, då har du ännu ett hinder och du blir då ditt hinder för dig själv. Om man tror på sig själv och man har den mindseten att det här kan jag klara av, då blir det enklare att kunna göra det. Jag har haft lite svårt på vissa ämnen där jag inte känner av att jag klarar inte av vissa ämnen. Då känns det lite jobbigt och att räcka upp handen på lektionerna och be om hjälp. Mina vänner går på läxhjälp, så jag tänkte att det är en bra idé om jag börjar också. Om du tycker att ett ämne är svårt, eller om du hamnar efter eller inte får till en bra pluggstund hemma, kan ett bra alternativ vara att gå på läxhjälp. Att se sin egen utveckling ökar ofta motivationen. Alltså jag tror det här med att tro på sig själv påverkas av flera faktorer. Och det kan vara svårt att direkt påverka hur man typ får bättre självförtroende. Men alltså kombinationen av att sitta och försöka jobba lite mer och ställa upp delmål och försöka lösa dem än att bara direkt hoppa på något jättesvårt och sen fastna och sen tappa hoppet. Det skulle jag säga är ett bra sätt att typ börja få bättre självförtroende. Att bryta ner uppgiften och sen försöka ta det steg för steg. Omgiv dig med personer som peppar dig, som pushar dig framåt. Så mycket man själv kan göra, men även en del som man kan få från omgivningen som kan hjälpa en att få bättre självförtroende. Jag har inga svårigheter i skolan, men jag går fortfarande till läxhjälpen för att kunna lära mig lite mer. Och det har hänt att läxhjälpen har hjälpt mig att förbättra mina betyg. Min självförtroende har förändrats sedan jag började läxhjälpen, då jag har vågat mer. Jag har vågat att räcka upp min hand, jag har vågat att fråga frågor som jag inte kanske gjorde det innan. Så att det hjälper väldigt mycket, självförtroendet. Är det någon som funderar på att börja läxhjälpen, så skulle jag säga att personen skulle börja läxhjälpen utan att tveka eller tänka på grejen. För att de hjälper dig jättemycket och liksom, det är en positiv känsla. Liksom, det är ju roligare när man jobbar flera personer tillsammans än att jobba helt själv. Alltså tro verkligen på dig själv och på din kompetens och att du kan klara av allt som kommer din väg i studierna. Det är bara att man måste hitta sitt sätt och man måste faktiskt hitta den här, okej, det här kan jag klara av känslan.